Skärbergs lanthandel byggdes 1901 och den har vi undersökt två gånger tidigare med gott resultat. Denna gång så hade vi fått besök av Eva och Alexandra Nelson från Nordic Ghost Hunting som var intresserade av den gamla lanthandeln. Vi ville göra en gemensam undersökning med tjejerna för att se om vi kunde lyckas dokumentera ännu mer paranormal aktivitet. Vi har i de tidigare undersökningarna dokumenterat ERF i form av namn som till exempel Matte, Zacke, Petter, Jenny Lind, Tommy och Manne. Vi fick även bekräftat efter julspecial 1 att Börje bott i det röda huset vi undersökte tidigare under kvällen. Jenny är ett intressant namn som följer oss mer eller mindre överallt på våra undersökningar. Är det Jenny från Skärbergs lanthandel som alltid brukar ropa med sin gällaröst, Jenny? Det vet vi inte, men vi tror att så kan vara fallet. Varför hon följer oss på våra undersökningar är även det svårt att svara på. Kanske är hon en ambassadör för oss när vi kommunicerar med den andra sidan. En gammal bekant energi för oss är operasångaren som kommunicerar via sång, som till exempel "Hurra, de är här!" eller "Vad sa ni?" när vi frågar om det är okej att riva byggnaden. Det finns så många pratglada energier som kommunicerar så det går inte att räkna upp alla ERF:er vi har dokumenterat. Om man ska ta några så har vi till exempel den artiga mannen som säger "god er afton" när vi frågar om någon kan komma fram och presentera sig. Vem är den gamla mannen som ropar hallå två gånger efter varandra lite irriterat? Har han bott i huset? Har hans kropp legat på övervåningen efter sin död? Vi har även fått namnet Manne då vi frågat efter honom. När vi är på väg att gå så får vi ner ERF som säger "ni ska gå". Detta tyder naturligtvis på en medvetenhet samt intelligens hos energierna. Flera personer har även hört fotsteg och ljud från övervåningen. Manne hade tidigare en egen dörr och trappa på ena sidan av huset, men som nu är borta. Kan det vara han som rör sig upp och ner i trappan? Tobias frågade under vår andra undersökning om Manne fanns kvar i huset och fick då svaret "jag har inget val". Huset är fullt med aktivitet och vi hoppas kunna dokumentera ännu mer paranormal aktivitet under natten. Det är lagom. Sätta på. Det verkar vara, du hörde det där som lät. Jag tror det var någon störning från telefonen eller något. Ja, just det. Ja. Kör jag en nästan. Gillar det. Eller vill du vara framför kameran? Nej, kör det. Du passar ju för dig. Nej, men jag frågar. Nej, jag svarar just. Kör det. Du vill inte vara framför kameran alla gång. Precis. Kör du? Du vill inte vara framför kameran alla gång. Precis. Kör du? Du vill inte vara framför kameran alla gång. Precis. Hej lite. Hallå? Har du någon med? Hallå? Har du någon med? Hallå? Har vi någon med oss här nere i lanthandelsdelen? Eller så kör jag. Så får vi köra kvar. Trutta en minut. Ja. Jag släcker. Ja, släcker. Perfekt. Jag ställer mig så Tobias. Hallå. Perfekt. Fanny, finns det här Fanny? Fanny, kan du säga ditt efternamn? Hallå?
Hur många finns vi i rummet här just nu? Hur många är vi i rummet? Är operasångaren här? Hallå? Man, är du här? Kan du säga ditt namn? Vad heter du? Kan du presentera dig? Hallå? Vad heter du? Kan du säga ditt efternamn? Vad heter du i efternamn? Kan du säga något av våra namn? Kan du säga mitt namn? Känner du igen mig? Kan du säga vad jag heter? Kan du säga vilken färg det här är? Den här färgen på väggen här, med ljuset. Ja, det är inte. Det är inte bara för någonting. Ja, det är inte. Ni vill bara få till mig. Ja, vad är det? Ni vill bara få till mig. Ja, det är slut. Det passar röd, eller? Har du någonting, eller? Passar röd. Vad är det för färg? Vad är det för färg på den här? Är det grön färg? Vad är det för färg på den blinkande lampan här då? Ja. Vad är det för färg på den blinkande lampan? Det är någon som sa det där nyss förresten. Om du säger vilken färg det är på den blinkande lampan så går vi vidare. Exakt. Okej, vi knallar vidare. Då går vi vidare. Ut på svart var jag. Hallå? Vad är det som ligger här nere på golvet? Kan hon säga vad det är för ting jag pekar på? Vad är det jag pekar på? Kom igen nu.
Vad är det jag pekar på? Vem skor har de här tillhört? Finns manne här i huset? Manne, är du här? Är du kvar i huset? Kan du säga hej? Jag säger hej då. Ska vi gå upp för trappan? Ska vi gå upp för trappan? Ska vi gå vidare? Okej, om Tobias tar med sig skorna. Manne, kan du ta med oss skorna? Är du arg på Fanny, Manne? Tolkar det som ett? Nej. Ja, jag vet inte. Väldigt ju skrik om det hans. Manne, är du arg på Fanny för att hon var otrogen? Ska vi gå upp för trappan? Visste du om att Fanny var otrogen, Manne? Jag har mig inte liksom det. Manne. Fin ljusröst då, Manne. vad heter du efternamn då, Manne? Är det okej att vi är här i huset? Hallå?
Det är precis som en lektion att ta en beslut. Ja. Har du sån här? Ja, det går upp. Ja, ska vi se. Svårt fast vi gör allting. Ah! Viggo Mårts börjar sätta sig i ryggen. Ja. Det är bra det. Ska vila i rummet här. Vad är det som har hänt här inne då? Vad är det som har hänt här inne? Hallå? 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 Vad heter du? Hör ni hallå? Kan du säga vad du heter? Kan du säga ditt förnamn och efternamn? Fannys efternamn. Vi försöker få reda på om hette efternamn. Fanny. Hallå. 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 Fanny, hon som bodde här, bodde med mannen. Vad heter hon i efternamn? Låt oss sjunga den här låten. Exakt. Jag väntar på vad du skulle säga. Vad fan? Hallå? Det var så svårt att få reda på vad Fanny heter i efternamn. Men ställer ni en spiritbox här då? Precis för att dikta på honom. Nej, inte gott. Säg Fannys efternamn, så går vi härifrån. Det är det som att det var kvävt. Det var inte kvävt. Jag vet inte vad det heter, men jag har ju gått för det. Det är så tomt. Vad heter Fanny i efternamn? En gång till. Jag hörde inte riktigt. Finns Jenny här då? Vad heter Jenny i efternamn? Hette någon på om man kommer lite opera då? Kom någonting på oss.
hittats lik här uppe i rummet. Död. Död. I rummet. Död. Död. I rummet. Död. Död. Oj, det kan ju vara en av de tydligaste jag har hört. Bra samband där. Kan du säga namnet på någon som har varit död? Som har legat här. Fast nu börjar det komma igång här. Det här batteriet kommer snart dö, så jag hämtar till. Men det är som sagt namn som, ja det är jag, det var jag. Ja, exakt. För den död, det var helt fantastiskt. Är det kvar om vi går och hämtar ett batteri? Andra. Hämta ett batteri. Andra. Hämta ett batteri. Andra. Jag vet inte om det är några batterier där. Jag kommer inte ihåg när jag får till en batteri. Fatta upp den, Robert. Vad heter fan i efternamn? Vad fan är du trogen eller otrogen? Dog hon här i huset? Vem dog här i huset? Vem dog i huset? Det är som berg, Mattias. Kommer. Ja. Kan någon säga vilket datum det är idag? Här idag. Här idag. Här idag. Jag är här. Aha, här har vi. Kom igen. Vill ni att vi ska gå härifrån? Jag skummar ljud ibland. Det är som låter så här. Stämmer det som ni sa tidigare att det finns fyra energier i huset? Stämmer det? Tolv. I huset, stämmer det? Tolv. I huset, stämmer det? Tolv. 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 Ja. Alltså. Okej. Har ni inte koll på varandra? Kanske kommer sen. Hur många energier är platsbundna här i huset?
Som bara finns i huset. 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 Hur många energier är platsbundna här i huset? En eller två eller? Är mannen platsbunden? Ja eller nej? Finns Wilmer här? Helmer heter han på mig. Det är svårt, jag vill också säga Wilmer. Då borde han säga rätta mig. Finns Tommy här då? Tommy? Ja. Vad står ni? Tommy? Ja. Vad står ni? Tommy? Ja. Vad står ni? Finns Tommy här? Tommy från Alborgen. Känner ni honom? Eller Jerry från Röda huset. Har du fått med hit Jerry? Är det någon som vet vem Lindström är som finns på Alborgen? Vad heter Lindström i förnamn? Det är en kvinna. Låg det även kistor här inne i... Låg det kistor i likboden eller likrummet? Fanns det kistor här? Manne! Är du kvar, Manne? Jag tror det. Vad tror du? Jag tror det. Vad tror du? Jag tror det. Vad tror du? Jag tror var ju bäst. Ja, tror var ju där. 100%. Manne? Gillar du den här platsen? Är det därför du är kvar? Ja, där kommer du. Där kommer du. Ja, där kommer du. Där kommer du. Man slåss på sig. Okej, Manne. Tycker du att det är kul att vi... Vad är det som är? Det är vinst nu. Det festar en sån. Tycker du att det är kul att vi är många här och hälsar på, Manne? Vad tycker du om musiken då? Jag kommer ihåg. Gillar du musiken? Hur många personer är vi här i rummet? Två, liksom. Hur många personer är vi här i rummet? Två, liksom. Hur många personer är vi här i rummet? Två, liksom. Au! Armin. Au! Armin.
Hur många personer är här i rummet? Är vi en eller två eller tre eller fyra? Levande. Hur många energier finns det här inne i rummet med oss just nu? Åtta. Här inne i rummet med oss just nu? Åtta. Här inne i rummet med oss just nu? Åtta. Mm. Det är ganska trångt då. Det är 12 stycken. Men jag sa förr, det är 12. Det är 8 nu. Om det var 4, det blir 12. Ja. Om det är rätt och så. 8 plus 4. Det blir 12 i alla fall i min ekvation. Ja, och det är 12 fick vi förr. Ja. 1% blir 12. Hur många kvinnliga energier, hur många kvinnliga personer finns där inne då? Hur många har dött i det här huset? Hur många? Man kan tolka nästan hur mycket som helst man gör. Hur många andar, människor, hur många har dött i det här huset? Finns det ondska här i huset? Vem är det som är ond? Vad heter den personen? Personen. Vad heter personen som är elak? Är det Fanny? Är det här rummet varför våran liken eller är det andra rummet där borta? Eller förvarar man det här inne också? Har döda personer legat här? Har döda personer legat här? Jag tror det. Ja. Vad tyckte ni lät som? Jag tror det att jag lät som. Eller så var det personen. Ja, nej. Ska vi ta nästa rum? En minut till. Finns det någon som har blivit mördad i huset? Jag tror att de har blivit mördad i huset. Ja, du menar så? Tror jag ägat i likrummet som har... Ja, du menar så? Tror jag ägat i likrummet som har... Ja, du menar så?
Tror jag. Kändes det så. Är det så att det är någon som har blivit mördad och sedan hamnat här i likrummet? Nej, eller? Ja. Ja, Eva tror det. Det kan ju vara så. Kan ni bekräfta det? Har hon blivit mördad och sen hamnat här? Så kommer du ihåg vad de arbetade med när du levde? Det ser ut som en massa kul rörelse. Det kan. Vad ser det? Det ser ut som en liten... Det ser ut som en liten... Du har filmat där emot, eller hur? Ja, jag har inte just där. Jag märker mig på kameran. Ja, ja. Nej! Jag märker mig på kameran. Ja, ja. Nej! Jag märker mig på kameran. Ja, ja. Nej! Nej, två sådana var nej. Nu är det action. Det står nu. Vad sa du? Det står nu. Ja, det står nu. Ser ni oss? Kan ni se att vi är här? Hallå? Ser ni oss? Kan du säga vilken stad jag bor i? Vet ni det? Bor jag i Gävle eller bor jag någon annanstans? Varför är ni kvar här i huset? Du sa mitt namn. Du sa mitt namn. Du sa mitt namn, Joel. Ja, sätt dig på det där nästan. Så kan man ju sätta sig och sola lite. Hallå! Vad heter du? Finns Zacke här? Zacke, är du här?
Kom och kom för oss, Hacke. En Oskar sjunga. Vi saknar operasångaren. Kan inte du komma fram och bjuda på en ton? Vad heter Tobias efternamn? Vad heter han som äger huset? Hur många personer är vi här under nu då? Är Friedrich här? Är Jenny här? Vill ni att vi ska gå härifrån? Om vi ska gå härifrån så måste du säga någonting som är väldigt intelligent. Så vi förstår att vi pratar med någonting som är intelligent. Vi pratar med någonting som är intelligent. Vi pratar med någonting som är intelligent. Kan du berätta ditt för- och efternamn så går vi härifrån. För- och efternamn så går vi. Fanny, är du här? Kan jag få någonting att falla här inne då? Kan du flytta någon möbel eller kan du rycka någon gardin eller någonting? Ät skit, tyckte jag. Jag tror inte Tobias vill äta det. Inte Johan heller. Vem ska äta skit? Säg namnet på den personen. Det är rätt som Tobias då. Nej, alltså vart. Kom igen nu då.
Fanny, kom och säg ditt efternamn. Du kanske redan har sagt det, jag vet inte. Säg det igen. Manne, kan inte du säga ditt namn? Finns det ett liv efter döden? Ja eller nej? Det är klart. Vad sa du? Ja, det finns för mig. Finns klart. Vad händer när man dör? Vad tar man vägen? Finns den fjärde dimensionen? Ja eller nej? Innan vi åker hem så skulle jag vilja höra ditt namn, Manne. Kan du säga ditt namn? Jaha, vad är det här då? Jag ska säga ditt namn. Jaha, vad är det här då? Jag ska säga ditt namn. Jaha, vad är det här då? Jag spade precis, jag hörde det. Vad hörde ni? Ja, det är. Jag hörde bara vad det är någonting. Det sa han då. Säg ditt namn. Vad heter du? Kom och sätt dig på fåtöljen här, i stolen, och berätta vad det heter. Mr. Danielsson, vad heter du i förnamn? Laila Danielsson. Mr. Danielsson, vad heter du i förnamn? Vill ni att vi ska gå härifrån? Säg det nu. Säg gå härifrån. Finns det några andra här som gillar att vi är här, som tycker det är kul? Är det okej att vi är här? Se han på det där. Ande. Så är ande. Men det är som ande. Vad har du? Jag ska säga det. Jag ska
Jag är okej också med Jenny, men jag vet inte det. Du triggade. Är det okej att vi är här? Vi vill bara väl och kommunicera med er. Är det okej? Hej då! Sen säger hej då så går vi. Hej då! Adios! Adjö! Jenny? Ja, jag tycker det låter Jenny. Du kommer. Jag fattar inte det där. Ja, men den var tydligare. Ja, den där var riktigt tydlig. Jag undrar om det där det kanske är någon typ av eko, alltså som är inte intelligent. Att det är något som dyker upp. Ungefär som Tommy. Jag vet inte. Det... Fast då har vi fått respons när vi frågar efter namn. Men, ja, namn. Ja, men jag säger bara Jenny hela tiden. Det är som en återupprättning bara. Det är intelligent. Det är ju verkligen märkligt. Ja, den kommer ju. Man hör Jenny, men det är, man hör inte den efter. Man hör inget till det. Alla är man. Manne, vet du vem Jenny är? Jag kan också gå till Jenny, fast förvrängt Jenny. Manne, vet du vem Jenny är? Vad heter den bro som kommunikationen kallas mellan vår värld och er värld? Är det någon som kan det? Vad sa han? Vad säger du? Vad säger du? Är det någon som har talat om Porta Nova? Kan man få det till. Är det någon som känner till Porta Nova? Nej. Någon som vet om tekniken är? Är någon som kan säga kontakt? Pratar vi med de döda? Är du en person som har dött som pratar nu? Vi menar att vi ska gå härifrån nu. Ska vi säga hej då? Vem har bott i det här rummet? Du vet att du ska riva det här huset och bygga pizzeria här?
Det är bara några månader kvar så river de där. Ni får flytta härifrån. Vad tycker du om det? Vad tycker du om det? Vad tycker du om det? Är det okej om du river det här? Ni vill ändå inte kommunicera så det spelar väl ingen roll. Ni vill väl inte stanna här? Säkert, ja. Är du säker på det? Ja, jag vet inte. Vill ni stanna här? Jag kanske kan fixa så att de inte river det. Jag och Tobias ska prata med ägaren, men då måste ni prata och säga att ni vill att det inte rivs. Är det okej att vi river och bygger pizzeria? Det ryktas om det. Vad tycker ni om det? Jag kan pizzaugnen kan stå inne i likrum med dig. Ursäkta mig. Kommer lukta pizza i hela huset. Och så stenugnen där nere i köket. Nej. Jo. Så tänkte vi ha disco här i det här rummet. Ja, såna här enarmade banditmaskiner och lite bord här, barbord och... Och så kan man äta pizza och dricka pilsner. Vad säger du om det? Är det okej? Okay? Jag känner för danska. Den var... Det ska vara en jättelång urinoar här. Så vi får tyvärr flytta. Jag flyttar till Ålborgen. Jordkällan, ladan eller själva huvudbyggnaden. Hälsa från oss. Prata med Tommy där. Fan nu. Kom fram och säg någonting. Nu brukar du följa efter paranoia när vi åker och undersöker. Var du manslukerska, Fanny? Om vi ska gå härifrån så får ni säga det. Ja, det är svårt att höra det. Det är så nej. Ja, det är inte gå. Ska vi stanna här och sova här? Nej.
Ska vi sova över här? Joel tar likrummet. Är det okej? Okay? Kan jag sova där inne? Eller ska Tobias sova i likrummet? Fredrik, Benny eller Fredrik. Ja, det är, jag kan fortfarande läsa. Ja, låt mig som ett namn. Är det ensamt här? Eller underhåller ni varandra? Kan någon svara på om Gud existerar? Jesus då? Har han gått på jorden? Aldrig. Vad sa han? Nej, jag vet inte, det lät som aldrig. Har Jesus vandrat på jorden? Kan du svara på om Gud finns? Jag har bett på tre. Nej. Jag håller med. Håll länge. Ja, verkligen. Ser ni oss just nu i det här rummet? Du vet. Ser ni oss just nu i det här rummet? Du vet. Ser ni oss just nu i det här rummet? Du vet. Du sa det. Hör du, Joel? Ja. Och vad vet vi? Att hon ser oss, eller hur? Att vi kanske ser dem, vi är så frustrerade. Jag tänkte att det var det han svarade. Nej, precis. Men det känns så. Man får, det är en wild man får. Ska vi gå? Vad sa han då? Ser ni svartvitt eller i färg? Ser ni färger? Jag tror bara. Ja. Där har du det. Ser ni färger? Vad är för färg? Vad är för färg på Tobias tröja då? Eller jacka? Vilken färg är på hans jacka? Kan du säga vilken tid det är just nu? Vad är klockan? Ni som är här, kan ni komma och gå mellan den fjärde livsdimensionen och våran dimension? Kan ni gå mellan dimensionerna?
Vad kallas platsen där ni finns på? Har du ett namn där? Vad heter platsen där ni befinner er? Det är en lite dansstånd. Finns det någon som kan prata engelska med oss då? Eller tyska? Säg någonting på engelska eller tyska. Kan du säga namnet på någon av oss som finns i det här rummet? Jag ska säga vad jag sitter på. Stor. Den utdragna. Ja. Jag tycker jag känner igen från andra ställen. Visst är det att jag ska känna igen? Mm. Kan inte operasången komma och sjunga sista gång då? Sjung lite opera. Ska vi ge oss eller? Ska vi säga det? Ja. Har ni gång på vägen ner bara sedan kom? Vad? Det som hon säger nej. Nu går vi. Ska vi gå nu? Vi går nu. Vill ni att vi ska gå? Hej då. Försiktigt till trappan. Vi går ner nu till lanthandeln. Till lanthandeln. Till lanthandeln. Thank you.
oss i trappan nu. Vad är det där för någonting då? Vad är det på bilden där? Vad är det? Kan ni se det? Skärbergs lanthandel är en fantastisk plats när det handlar om att fånga och dokumentera ERF. När vi börjar vår undersökning så får vi direkt ett hallå utan att vi frågat något. Redan där så verkar det som att något vill kommunicera med oss. Vi får så många ERF under natten där vissa är fräcka, som till exempel fuck you, ät skit och passa dig, medan andra ropar ut sina namn som till exempel Tommy, Jenny, Manne, Kalle Engmark med mera. Energierna ropar återigen ut mitt namn Joel. Varför detta sker kontinuerligt är svårt att svara på. Kan det vara energi vi stött på tidigare som följer med oss på våra undersökningar? Varför bara mitt namn och inte Tobias? Varför vill de ha min uppmärksamhet? Det spelar ingen roll var vi är i huset då vi får fina ERF-er oavsett var vi är. Vi frågar till exempel om Manne finns kvar i huset och en röst svarar, jag tror det. I närheten av likrummet på övervåningen så får vi en ERF där en röst säger kontakt. Detta är ett ord vi brukar använda oss av under våra undersökningar och är associerat med Friedrich Jürgensson. Vi får även en ERF som svarar adjö när jag ropar hallå. När vi säger att vi ska riva pizzerian så får vi en ERF som säger dumma. Vi frågar om Fanny kan komma och säga något och får då en ERF som säger du är bäng. Vi frågar om döda personer legat i rummet och får då en ERF som säger vad tror ni? Det finns så många oerhört intressanta ERF-er som vi kan räkna upp, men de vi tycker är allra intressantast är dessa. Vi frågar efter Fannys efternamn och får namnet Lundström. Vi har tyvärr ingen information om att hon har haft detta efternamn. Säg Fannys efternamn så går vi härifrån. När vi frågar efter namnet på någon som varit död och legat på övervåningen så får vi något som låter som Kalle Engmark. När vi frågar om det bevarats lik på övervåningen så får vi en RF som säger död. Har det bevarats lik här uppe i rummet? Död. I rummet. Död. I rummet. Död. Vi frågar om Manne kan säga sitt namn innan vi åker hem och får då en RF som säger det är Manne. Innan vi åker hem så skulle vi vilja höra ditt namn, Manne. Kan du säga ditt namn? Jaha, vad är det här då? Säg ditt namn.
Ja, vad är det här då? Vill jag säga ditt namn? Ja, vad är det här då? När vi håller på och avslutar så låter det som en kvinna nynnar på något samtidigt som vi är på väg ner för trappan. Detta är inte från Spiritboxen. Kan det vara Jenny eller Fanny? Det går nu. Hej då. Ska vi gå försiktigt till trappan? Vi går ner nu till lanthandeln. Till lanthandeln. Till lanthandeln. Vi frågar vad han som äger huset heter och får då svaret, det är jag. Vad heter han som äger huset? Vi rör på oss och Tobias säger att de kan följa med om de vill och en glad och lekfull röst säger, var är Joel? Du sa mitt namn, Joel. Du sa mitt namn, Joel. Du sa mitt namn, Joel. Vi skulle med lätthet kunna räkna upp flera RF, men ni som sett vår undersökning vet redan nu att huset är aktivt. Varför det samlas så många intelligenta energier runt Skärbergs lanthandel är svårt att svara på. Finns det något speciellt på platsen som attraherar dem dit? Det finns massor av frågor som vi vill ha svar på, så vi kommer naturligtvis att återkomma till Skärbergs lanthandel. God jul och gott nytt år på er alla, önskar Paranova. Vi ses snart igen.